Hej och välkomna alltså till en ny video. Idag har jag tagit mig till Alingsås och deras nya 18-årsbana Hjortgården. Hjortgården har tidigare varit en kortare bana med lite annan layout, men nu har de alltså gjort men ganska nyligen, någon gång i år tror jag det var i alla fall, där man öppnade en ny 18-årslinga, och det är den jag ska testa här idag. Jag var här för någon vecka sedan med familjen och spelade snabbt igenom banan. Men nu tänkte jag att jag skulle göra en liten video. Så jag har lite koll på hur banan spelas. Och målet med dagens runda, det är att slå mig in på judisk topplista för den här banan för 2024. Och topp 3. Och när jag kollade detta tidigare idag så är det alltså minus 9 just nu som för att komma in topp 3 på judisk topplista. Så att alltså, jag ska helt enkelt slå minus 9 eller bättre. Och ja, här har vi tagit oss till 10-1. Så vi kör igång. Ja, då har vi kommit till hål 1 här. Och det, ni ser ju korgen upp i skogen till höger där. Det är en par 3 på 83 meter. Som spelas lite uppför, så det är lite längre för att nå korg, va? Men runt så här 90 meters kast med lite sväng till höger i slutet, så har vi en putt för birdie. Vi kör igång. Bra kast. Landa i närheten av korg. Men sen vet jag att det sluttar lite bakom korg, så att den kan sticka iväg också. Bra start på rundan. Hål 2. Par 3 på endast 61 meter. Men det spelas som ett öhål. Korgen står liksom 60 meter rakt fram, med lite uppförslutet till vänster. Och vi har en safe-yta kort. Sen har vi en obyta i mitten, och sen kommer en safe-ön. Där man är säker helt enkelt runt korgen. Så att kasta rakt fram med lite sväng vänster, ungefär 60 meter, så ska det bli bra. Det var ju ett riktigt dåligt kast, men jag träffade trädet, hamnade safe. Ja, då har vi kommit till hål 3. Det är en par 3 på 82 meter. Det är en fairway som svänger lätt åt vänster, och korgen står liksom först en liten dal, sen står korgen på en skarp kulle. Så det är väldigt att rulla ner från olika sidor. Men som ni ser här, det är en väldigt tajt lucka i början. Man kan också kasta, tror jag, en hyzer om man är högerhänt. Bort förbi träden, runt och ner, men jag vet inte hur nära man kan komma. Så att vill man komma riktigt nära, så är det nog den tajta luckan man ska träffa. Den flippar upp för mycket, gick spikrakt, tyvärr. Ja, jag ligger inte jättebra här, men ja, ni ser ju korgen, det är bara 15 meter till korgen ungefär, men det är en massa träd i vägen, men jag har en liten lucka som jag ska försöka träffa. Jag träffar luckan i alla fall, jag har en putt. Då är vi vid hål 4, som är en par 3 på 68 meter. Och ni ser, det här är alltså en högersväng, kraftig högersväng, ganska mycket uppför. Så det spelas mycket längre än 68 meter. Men vi ska rakt upp genom luggen, svänga runt höger mot korg, som står också lite upp mot en kulle där uppe. Så att
Man behöver säkert kasta ut upp mot ett 80 meters kast i alla fall med högersväng för att vara nära. Ja, det är course maintenance. Jag sköt ner en gren. Jag tyckte den var perfekt nästan. Men jag sköt ner en gren på vägen. Lite tafflig start hittills måste jag säga. Lite otur men också några dåliga kast där i början, så att en birdie, tre par. Tycker att man kanske kunde komma i bättre då på de hålen, men gjort är gjort. Nu är vi på hål 5. En till par trea på 62 meter. Det är en lätt vänstersväng, men det är också ett öhål. Så att vi har safe fram till en stock. Sen har vi lite OB-tag och så kommer ö borta vid korg, så att försöka kasta ungefär 60 meter med lite vänstersväng helt enkelt. Lite tajt på vänstersidan, men här ligger vi korg. Ja, den var ju mycket tajtare OB-linjen än vad jag trodde. Det är ju bara några meter här. Jag tror att jag inte kastar längre. Så! Då har vi kommit fram till hål 6. Som är det första lite längre hålet. Det är en par 4 på 185 meter. Vi ska först cirka 115 meter för att lägga sig på sweet spot. Sen går fairway bort höger. Resterande typ 70 meter helt enkelt. Lite nedför. Så att med första kastet väldigt viktigt. Sätt den i fairway och gärna ungefär någonstans mellan 110-120 meter för att ha chansen på andra kastet. Så att, ja. Ja, den är där framme någonstans. Får se om det funkar. Andra kastet träffar ett träd, fick jag ut, men ganska lätt att komma till korg för par. Ja, det är alldeles för knagglig kastning än så länge. Sex hål har gått och jag känner jag inte riktigt igång än, så att det gäller att komma igång nu. Så tar vi nästa hål då. Hål 7. Par 3 är 92 meter. Och här finns det två vägar att välja. Antingen så tar man Instagram-vägen. Alltså om man vill göra en snygg reel så kan man ta den raka vägen. En riktigt tajt rak väg. Och det går så lite uppför. Men sen finns det också YouTube-vägen om man vill ha ett resultat. Då kastar man en, för mig då, en hyzer. I en vänstersväng i den stora luckan bort till korg. Det går som sagt lite uppför, men inget som påverkar nämnvärt. Men som sagt, Instagramvägen, resultatvägen. Brotta minns jag som ett klurigt hål i en par 4 på 158 meter. Första kastet ska vara rakt fram någonstans runt, jag tror, cirka någonstans 70-80 för att ligga på sweet spot. Men sweet spoten var väldigt, väldigt liten. Så att man försöker komma rakt fram, sen går fairway bort vänster genom en liten lucka. Så att det är
klurig par 4 det här. Den var supertajt på träden. Men den gick förbi. Ja, ni ser ju, där är fairway, så det är här man vill ligga på första. Jag gick lite för långt rakt, så jag ligger precis höger om träden här. Men jag har en Anheuser mot korg. Lite tajt och klurig, men det går. Ja, en liten neslig putt där. Tyvärr, men ja. Nu är det dags att sätta in lite birdie så vi har chansen att klara oss på målet idag. Men vi får jobba på. Vi är på hål 9. Vi är 78 meter på 3. Kraftigt nedför. Ni ser Karin rakt i en tajt lucka. Ja, det räcker att skjuta 60 meter spikrak så har man en putt. Nära iset. Mm. Hål 10. Par 4, 165 meter. Och jag minns den som var riktigt klurig på något sätt. Helt andra kastet. Första kastet, ganska basic. Det är rakt fram med lätt vänstersväng. Men sen så viker det tillbaka höger på andra kastet, så det är lite som en S-kurva bort. Och jag minns att andra kastet var väldigt tajt att träffa in i luckan, så att det är bra på första kastet att komma långt här, så man har lättare att träffa luckan på andra. Om jag fick välja någonstans 110 meter på första, ligga på fairway, så är det nog perfekt. Lite tur tror jag, men helt okej. Ja, ni ser. Riktigt bra utkast. Lite tur kanske med träd, jag vet inte. Men det är tajt gång fram. En läge finns. Ja. Den funkar. Riktigt nöjd med den birdien alltså. Hål 11, par 3, 101 meter. Spikrak fram. Det här är så här klassiskt tunnelhål på cirka 100 meter. Som jag tycker nästan alla banor ska ha i alla fall ett sånt hål. För det är inget helt lätt kast att göra. Men det är också ett väldigt bra hål att stå och träna på. För att lära sig och kasta de tajta linjerna. Cirka liksom allt mot från 90 till 100 meter liksom. Aj då. Det blir inte lätt. Ja, det var ju första buggen på rundan, så att det är dags att kontra direkt med en birdie här på 12an som är en par 4, 84 meter. Och som ni ser också, rakt fram lite nedför. Så att det räcker nog att kasta en sådär en 70 meter av fram så har man någon putt, så att vi kör på det.
Den är bra. Den är bra. Då har vi kommit till hål 13. Och jag måste verkligen börja jobba in lite birdies nu. Det är en högersväng. 92 meter. Går lite lätt upp för så att det är längre upp än vad man tror. När jag var här sist och spelade så trodde jag att jag gjort perfekt kast. Men då hade jag ändå 10 meter kvar. Så att lite längre upp än vad man tror. Runt och så upp i skogen en liten bit. Ah. Träffa löven där framme tror jag. Mm. Ja, jag träffade ju löven där med tillräckligt mycket kraft för att den ska få birdie. Viktigt. Ja, jag glömde ju faktiskt att göra ett sånt här halvtidssnack efter front nine. Men jag gör det nu istället. Jag spelar 13 hål. Jag tror att jag ligger minus 5 om jag inte räknat helt fel. Och ja, jag tycker att jag har kastat lite knackigt idag alltså. Så att jag hade velat ligga lite bättre. Men ändå, minus 5. Det är 5 hål kvar. Jag måste nästan gå perfekt hela vägen ut för att slå målet idag. Så att ja. Då är det bara att försöka med det helt enkelt. Så att vi är på hål 14. Det är en kort par 3. Som sagt, hål 14. Par 3, 55 meter bara. Och vi har ett mandoträd sådär en 30 meter rakt fram här på vänstersidan. Så vi måste till höger om det. Men sen står korgen upp bort till vänster. Så det är en kraftig vänstersväng. 55 meter upp på berget där borta. Den var runt mandot, men det var inte på håret. Hål 15. Det är en par 3, 85 meter. Lite nedför. Det finns den där tajta luckan när ni ser korgen, men det finns också en större väg på vänstersidan så vi svänger en högersväng bort mot korg. Och det är nog den jag kommer försöka ta. Den tajta luckan är riktigt tajt, så att lite mer lågt i tak, lätt högersväng bort. Jag gick lite för högt på driven. Linjen var perfekt, lite för hög. Men det är en putt. Hål 16, par 4, 140 meter. Dock lite klurigt tyckte jag. Jag trodde att första gången jag var här att man skulle kasta rakt ner på platten där. Men när jag väl kom dit så märkte jag att man ska hellre upp på nästa platt som är ovanför lilla bergsknallen där. Så över lilla bergsknallen upp på andra för att ha bra läge för att skjuta bort den till korg sen. Så rakt ner höger så det går ner och sen uppför igen. Den tror jag blir perfekt. Ja, jag hamnar nästan helt perfekt. Precis rakt i luckan, jag slipar på en max 50 meter. Så ligger korgen rakt fram här. Men dock kraftigt uppför så man får trycka till den lite. Men jag kunde nog inte vänta med ett bättre läge i alla fall.
missar linjen lite, men en putt. Vi står här på hål 17, vi har två hål kvar. Jag tror att jag ligger minus 7, jag ska till minus 9, så jag måste sätta in till hål 17 och 18 för att klara målet idag. Och när jag var här på hål 17 sist, det är som par 3, 70 meter, också ganska kraftig vänstersväng. Då kastade jag, alltså sist jag var här, då kastade jag den rakare än vad jag skulle gjort, så jag måste verkligen tänka på att hålla vänstersvängen nu. Mm. Kanske att jag la den lite för rakt denna gången också. Nej. Aj, aj. Ja, vi har alltså kommit till slutet på rundan. Och nu är ju läget så att jag ligger på minus 7. Och jag ska komma minus 9 som sämst. Men jag har bara ett hål kvar. Och det är den här hål 18, alltså en par 4 på 204 meter. Så jag har ju chansen faktiskt att göra igen här. Och då gäller det först att kasta rakt ut genom tunneln här. Ut på gräsytan som lutar kraftigt ner vänster. Sen ska man kasta över en liten dalgång till andra sidan mot korg helt enkelt. Så att mitt första ut och sen försöka gå för korg på andra kastet. Ja. Oh. Jag är ute. Det var nära. Men nej. Ja. För andra gången och andra gången i rad så misslyckas jag med det målet som jag hade med rundan. Jag hade som mål den här rundan att slå 9 minus för att komma in topp 3 på Judis topplista för 2024. Men gick minus 8. Försökte gå för igen på sista hålet, men började inte dåligt heller. Så att det är en bra runda fortfarande. Jag är ganska nöjd med rundan, men jag tyckte framförallt att jag var lite knackig i början och gjorde en del dåliga kast, men också mycket bra kast, så att jag är ändå ganska nöjd med runda totalt sett, men vill ju komma in på topplistan topp 3 där, men det får bli nästa gång jag kommer dit. Vad säger vi då om Hjortgården? Jag säger så här, det är absolut en bana som är värd att spela. Jag tycker den är riktigt rolig. Det är ingen för mig, alltså tävlingsbana på elitnivå, men det är en rolig bana att spela. För mig är det ju väldigt mycket putter, midrange, kast. Kanske någon fairway här, va? Men jag drar inte upp driven på ett enda hål. Men det är roliga kast, det är roliga linjer. Det är tight, det är lite öppet, det är vänster, höger. Det är ganska varierat. Så ja, jag skulle absolut rekommenderar att komma hit och spela, för det är en riktigt rolig bana. Och en bana som jag tror skulle kunna passa många. Även om den är också väldigt klurig på sina håll. Så att, ja, kom hit helt enkelt. Hjortgården i Alingsås. Bra bana. En bana som jag absolut kommer besöka fler gånger. Både själv, jag kan ta med mig familjen. Det blir en god skogspromenad. Det är fina miljöer inne i skogen. Och någonting som jag måste ändå säga. En eloge till, vad heter de? Alingsås Vårgårda Disc Golf Club, tror jag det är någon sån där. Det är hur fin de har lyckats göra den här banan på så kort tid. För den har inte funnits så länge. Men de måste ha jobbat riktigt mycket. För det är bra fairways. Den är fin. Det finns bänkar. Bra tior. Ja. Så att väldigt fin, mysig, rolig bana. För den stora massan helt enkelt. Så att ta chansen att komma hit om ni
har chansen helt enkelt. Så att, och tack för att ni tittar. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Det är fortfarande väldigt många som kollar på klippen som inte prenumererar. Och det hjälper mig väldigt mycket om ni trycker på prenumerera-knappen. Och kanske klockan också om ni vill veta när nästa video kommer. Så att, på återseende. Ha det gött. Hej.